Går vi vidare ännu ett steg in i min lektionsserie om introduktion till det svenska rättssystemet. Vi har lärt oss vilka förhållningsreglerna är i samhället, normer, men framförallt de juridiskt bindande så kallade rättsreglerna. Hur vi delar in rättssystemet i olika fack, i olika områden för att skapa någon form av ordning och struktur så att vi lättare ska hitta våra rättsregler när vi behöver dem för att lösa ett problem. Okej, vi har lärt, alltså vi har hört begreppen nu. Det är inte så att vi har lärt oss allting om de här sakerna, för vi ska ju jobba med de här sakerna sen under lång tid. Men så, nu har vi kommit fram till att okej, vi har då fått ett problem som behöver lösas med hjälp av domstol. Och då blir det en process, säger man. Domstolsprocess. Och då kan man säga att vi har olika processförfaranden, olika processgångar, olika processer, ja, processförfaranden. Och de ser lite olika ut beroende på om det är ett så kallat tvistemål eller ett brottmål. Så det är de två typerna av processer vi har. Antingen så är det ett tvistemål eller så är det ett brottmål. Antingen så har vi en tvist eller så har det skett ett brott. Jag har kollegor som pratar lite i rummet bredvid, så jag hoppas inte det stör er för mycket. Allmänna domstolar, det ska vi prata om sen återigen vad det betyder. Men vi säger att vi är här nu i de så kallade allmänna domstolarna och tittar på processförfarande i de allmänna domstolarna. Det är inte processförfarande i förvaltningsdomstolarna. De tar jag faktiskt inte att gå in på nu för att jag jobbar inte så mycket med dem i denna kursen. Allmänna domstolarna dömer i tvistemål. Det har jag sagt innan när jag pratade om civilrätten. Så sa jag att de allmänna domstolarna dömer inom civilrätten. Och inom civilrätten så pratar vi då om de här tvistemålen, alltså tvist. Lägg märke till det ordet tvist. Vi har en tvist mellan två parter. En tvist kan då uppstå mellan två eller flera så kallade då rättssubjekt eller parter i målet sen när det väl blir en process av det. Och den här tvisten kommer behöva lösas utav domstol. Och då är det så här att den ena parten, det ena rättssubjektet, stämmer den andra parten. Det säger så här att jag har lånat pengar av dig och så betalar jag inte tillbaks. Och du vill ha tillbaka de här pengarna, då kan man gå via kronofogde och så vidare. Men vi hoppar direkt in på domstolsprövningen här istället för att göra det lätt. Då kan du stämma mig och säga att jag kräver tillbaka mina pengar. Och då får domstol avgöra om jag ska vara tvungen att betala tillbaka eller inte tvungen att betala tillbaka. Du kallas då kärande om du stämmer mig. Då är du kärande. Och jag är svarande. Så den som blir stämd är då svarande. Och den allmänna domstolen ska komma fram till fall du har rätt eller inte. Så den allmänna domstolen som i första instans är tingsrätt ska liksom inte på egen hand komma på vad det är som har hänt, utan du ska lägga fram bevisning för ditt och jag ska lägga fram bevisning för mitt och sen så kommer de komma fram till vad verkar mest troligt, typ så. Inte 100% säkert här, för att här måste man komma fram till, domstol måste liksom komma fram till, antingen så bifaller vi käromålet, alltså stämningen. Och säger att ja, men det är som du säger, du ska ha rätt att få tillbaka pengar. Då har du vunnit bifall. Då bifaller man käromålet. Bifaller man stämningen. Eller så ogillar man. Och det betyder att nej, det du påstår här i stämningen, stämningsansökan. Det finner vi inte så troligt. Utan nej, vi kommer fram till att svarande inte behöver. Till exempel då betala tillbaka pengarna. Så bifalla eller ogilla käromålet eller stämningen. Mm.
Det är tvistemål. Och här skulle man kunna säga super mycket mer. Det vill säga exakt hur går det till? Vilka ordningar gör man och vad gör man på när stämningsansökan kommer in och så vidare. Men det blir för mycket detaljer. Det är därför jag kallar det här för förenklat. Det här är bara pyttelite av det man skulle kunna säga. Men det räcker för oss just nu. Brottmålet, då är det inom straffrätten. Det är bara inom straffrätten vi har de så kallade brottmålen. Annars är det ett tvistemål. Om det inte är ett förvaltningsrättsligt ärende. Men brottmålet, då måste någonting inträffa som man misstänker är ett brott. Det kan ju då vara, som jag sa innan, riktat mellan två rättssubjekt, så enskilda rättssubjekt, så jag mot du till exempel, eller du mot mig. Till exempel så är misshandel ett sånt brott. Om jag går, när jag cyklar hem härifrån idag, så kanske någon stannar mig och sen så slår de mig på käften så att jag bryter näsan. Ja, det är ett typiskt exempel av vad som skulle kunna vara misshandel. Då är det liksom så här att det finns en gärningsperson och det finns ett offer. Och så kan det vara, så är det ofta inom straffrätten. Men som jag sa innan så kan det vara lite tricky ibland, för det är inte alltid säkert att det finns ett så tydligt brottsoffer. Brott kan begås utan att någon kommer till skada eller så. Fortkörning är ett typiskt brott, sånt brott. Alltså om du kör för fort men inte skadar någon, du har ju fortfarande begått ett brott. Men det finns egentligen inget direkt brottsoffer. Så. Mordbrand sa jag kunde vara samma sak. Alltså att det är inte säkert att det finns något supertydligt brottsoffer. Men det gör det ju vid misshandelsfallet. Ja, något inträffar. Vi säger då att här finns ett brottsoffer och det finns en så kallad åtalad. För ja, det skulle kanske kommit lite senare, men den här personen blir åtalad i alla fall. Annars så blir det inget brottmål. Till exempel så görs kanske en polisanmälan och sen så ingriper polisen och kanske haffar mig där. Och då kopplas en åklagare in och sen så har man en förundersökning och så kommer man fram till att ja, men det verkar som vi har mycket på fötterna här. Det finns mycket bevisning mot Daniel här att han har gjort den här saken. Så att åklagare väljer att väcka åtal. Och det är då som den här processen verkligen kommer igång. När man har konstaterat att det här kommer domstol få komma fram till om jag har gjort det här eller inte gjort det här. Det här är ett statligt initiativ. Det är ett offentligt initiativ. Därför offentlig rätten. Det är inte du som driver den här processen. Du kan göra polisanmälan, men det är inte du som driver den sen. Utan det är åklagaren som kommer driva processen framåt. Det vill säga åklagaren som är anställd av det offentliga av staten. Det är den som driver ärendet framåt. Och därför tillhör det här offentligrätten och inte civilrätten som ju var mellan dig och mig, fast om saker som staten inte bryr sig om, alltså som inte har att göra med brott och straff, utan som huruvida jag har lånat pengar av dig eller inte, eller om jag och min fru ska separera och vad som händer då och så vidare. Det är inte offentligrätt för att det rör ju bara oss liksom så. Men här rör det liksom hela den samhälleliga ordningen och strukturen och tryggheten. Och då går staten in och säger nej, men så där kan man inte göra. Man kan inte slå någon på käften. Ja, ni förstår kanske vad jag menar. Det är allmän domstol som dömer i det här också. Och här så är det inte som jag sa med i tvistemålet att man ogillar eller bifaller käromålet eller stämningsansökan, utan här har domstolen två alternativ, det är fria eller fälla. De är ganska lika det där med att man ogillar eller bifaller, men man kan liksom inte komma fram till, men här är det liksom, antingen så har jag begått brottet eller så har jag inte begått brottet, det är det, och sen så vilket straff ska jag få också såklart. Friande eller fällande dom brukar man prata om då. Och vilken straffrättslig påföljd, alltså vilket straff ska jag få? Bra, det var lite kort om tvistemål och om brottmål i allmän domstol.